Ja, hej och varmt välkommen till vår EU-valsändning så här på valdagen. Ja, Sverige och Europa röstar idag till EU-parlamentet. Vallokalerna i vårt avlånga land har öppnat och håller öppet ända fram till 9 ikväll. I vår sändning ska vi ta tempen på de svenska väljarna från norr till söder, och på de här platserna gör vi strax nedslag i. Nästan 8 miljoner svenskar är röstberättigade, och några av dem bor i Göteborg, där vår reporter Alva Olsson finns med oss nu. Ja, Alva, var exakt befinner du dig i stan? Jag befinner mig utanför en vallokal på Bräckeskolan på Lindholmen i Göteborg. Och har det varit lugnt där på Lindholmen och i Göteborg, eller strömmar folk till vallokalerna? Ja, det började lugnt, men sen framåt eftermiddagen så började det komma lite fler folk. Och jag har pratat med de som är röstningsansvariga här inne, som sa att det faktiskt har varit över förväntan mycket folk här idag. Men sen spöregnar det också, så att vädret kan väl kanske avskräcka några, om jag får gissa. Spöregn i Göteborg alltså. Ja, men vilka frågor rent generellt då i Västsverige har diskuterats under den här valrörelsen? Ja, just Västsverige så är det mycket jordbruksfrågor, jordbruksbistånd. Det är mycket jordbrukare helt enkelt här, men även fiskefrågor. Det är ju EU som reglerar fiskekvoten, och det är många yrkesfiskare i till exempel Kattegatt och Skagerrak. Så det är väl främst den typen av frågor. Annars är det väldigt aktuellt med energifrågor och så, som i övriga delar av landet också såklart. Och Alva, har du hunnit prata med några väljare idag? Vad säger de som du har pratat med? Ja, de flesta jag har pratat med nämner faktiskt just klimat och miljö som deras hjärtefråga. Många nämner också brottsbekämpning och bekämpning av terror som sina hjärtefrågor. Så det verkar ju verkligen vara något som ligger många närmast när man går och, när man går och röstar helt enkelt. Tack så mycket för den rapporten, Alva Olsson från ett regnigt Göteborg alltså. Vi ska gå från en storstad till en annan nu. Häng med oss, Pia Heik. Du finns ute i Stockholm någonstans, i en vallokal ser det ut som. Berätta lite, vad håller du hus, Pia? Ja, vi befinner oss i Aspudens skola i Hägersten i södra Stockholm. En av ungefär 600 vallokaler som är öppna i vårt län idag. Och här brukar valdeltagandet vara högre än genomsnittet. Det brukar vara högre alltså, för det är stora skillnader i valdeltagandet beroende var i Stockholm man är, eller hur? Ja, i förra valet så hade Stockholms län både det högsta och det lägsta valdeltagandet i Sverige. I delar av Ronna i Södertälje så var det bara ungefär 13% som röstade. Och 4 mil norrut i delar av Bromma var det hela 83% som röstade, och det var mest i Sverige. Och nu ska ni få höra hur det har gått här i Aspudden idag. Hur har intresset varit för att rösta? Ja, men det har väl varit i förmiddagen var väldigt lugn, och nu börjar det komma igång lite mer. Men det är inte sånt tryck som vi är vana vid i riksdagsvalet, utan lite lugnare. Beror det på att många har förtidsröstat, eller är det så att folk inte är intresserade? Ja, men jag tror att det är förtidsrösterna. Vi ligger väl på nära 40% ungefär här i vårt Hägersten 9, i vårt valdistrikt. Så att, det har definitivt någonting mer att göra. Du har ju varit jobbat med 6 val. Det här är ditt 6:e val. Mm. Hur har stämningen förändrats under de val som du har jobbat med? Ja, framförallt så är det ju väldigt... jag tycker inte stämningen har förändrats särskilt mycket, utan det är som det alltid har varit. Det är glada miner, trevliga kollegor som man har, och sen så är det väl att också att man jobbar för gör någonting för demokratin också. Så det, och mötet med de som kommer hit också till vallokalen är väldigt trevligt. Och vissa känner man igen som bor kvar också. Ja. Vad tror du det beror på att så många har valt att förtidsrösta i år? Ja, jag tror att det har ju stigit för varje val. Så att det är väl det att kunskapen om det underlättar. Man kan ta det när man går hem från jobbet eller på sin lediga tid när det finns mer tid för att
göra det helt enkelt, tror jag. Det regnar i Göteborg och här har det varit lite blandat just nu i sol. Hur mycket påverkar vädret när man går och röstar? Här i Stockholm är ju vädret perfekt. Lite klart till halvklart, inte så mycket regn. Så att jag tror att vi kommer se fler som kommer. Så det är inte 25-30 grader i alla fall. Då hade vi sett färre personer här. Ja, vi får väl se hur det går här i valet. Och senare idag så kommer ju SVT ha en valvaka. Den får ni gärna följa. Tack för det, Pia Heik från södra Stockholm, alltså stadsdelen Aspudden. Där pratade vi lite om valdeltagande och det kommer vi återkomma till senare i sändningen. Nu ska jag presentera två gäster här. Vi har SVTs EU-nestor Rolf Fredriksson med oss här och politikreporter Ulf Hambreus. Välkomna hit båda två. Ni ska få guida oss igenom lite av EU-politiken en dag som denna. Ja, vad håller ni ett extra öga på, Ulf? Vad säger du? Nej, men det mest spännande är väl hur det ska gå för de här tre krispartierna, Centerpartiet, Kristdemokraterna och Liberalerna. Kanske allra mest Liberalerna då. Ska man komma ihåg att Liberalerna fick 4,13 i förra EU-parlamentsvalet. Så redan då var de nära att åka ur? Exakt, så att, de ska ju göra ett bra val. Men vad säger du då, Rolf Fredriksson? Ja, om jag tittar ut över Europa och övriga EU-länder så är det ju hur det går i de stora länderna som är intressant. Tyskland, största landet med 80 miljoner invånare, har ju flest ledamöter, 96 ledamöter att jämföra med Sveriges 21. Så det är som du, Ulf, påpekar, de stora partierna, socialdemokrater, kristdemokrater och kanske det här ytterhögerpartiet, alternativ för Tyskland, EU-kritiskt, de får ju fler ledamöter än vad hela Sverige har. Så det är att hur det går, land att hålla koll på. Ja, och det är likadant Frankrike, Italien. Om, som det har spotts, ytterhögerpartierna går fram så starkt som en del tidigare opinionsmätningar i vintras tydde på. Vi har ju en del, man har ju röstat färdigt i en del länder, men de släpper ju inte några resultat. Men det finns sådana här exit polls, vallokalsundersökning, som stora medier gör. Och Nederländerna röstade då i torsdags, och där tyder vallokalsundersökningarna på att Geert Wilders högernationalister går framåt, men kanske inte så starkt som en del tidigare opinionsmätningar har tytt på. I Nederländerna har man alltså redan röstat, men de riktiga valresultaten har man inte. Italien är sist ut, de håller öppet, de har ju sena kvällar, så 23 stänger de sina vallokaler när de ätit middag, och då, det är först efter att sista vallokalen stängs där i Italien som de officiella resultaten kommer. Men de länder som har röstat, där finns det en del exit polls vallokalsundersökningar. Vi återkommer då till det. Du, Ulf Hambreus, var ju inne på det med opinionen här, och det ska vi prata mer om nu, för idag ska alltså 720 ledamöter väljas till Europaparlamentet. 21 av dem, som ni hörde, kommer från Sverige. Och vi tittar lite då på opinionen i Sverige, hur den ser ut inför idag. Vi har tagit hjälp av vår kollega Fouad Youssefi som drog de senaste svenska opinionssiffrorna i den här studion i fredags. Partiet som ligger längst ner, Centerpartiet, är det parti som sedan det förra EU-valet har tappat flest väljare, eller störst andel av sina väljare. 6 av 10 väljare ungefär, såg jag. Minus 6,1 procentenheter i förhållande till 2019. De kommer in på 4,7% av väljarnas stöd. Det är över spärren. Men problemet är att det finns en felmarginal i de här mätningarna. Så att även om de ser ut att vara över spärren, så kan de faktiskt lika gärna vara under den just nu. Så verkligen på spärren. Liberalerna, snäppet värre, har i mätning efter mätning efter mätning balanserat precis ovanför eller ganska ofta precis under den där 4%-spärren. Här hamnar de över. Står sig det här, så får Liberalerna ett mandat och Centerpartiet ett mandat. Men det står verkligen och väger. De kommer att ha en tuff valnatt, skulle jag tro. En viktig förändring från de senaste mätningarna som vi har sett, det gäller Kristdemokraterna, som vi kan titta på den här bilden istället, där Kristdemokraterna i den här mätningen får 6,7% av väljarnas stöd. Det är en rejäl ökning jämfört med mätningen för en månad sedan, och de lämnar nu, kan man säga, 4%. Träsket och är lite mer på säker mark. Jag gissar att Alice Teodorescu-Måwe är väldigt nöjd
över detta, även om de inte kommer sluta kampanja. Det parti som faktiskt ser ut att kanske vara gladast över det här resultatet, och jag vill gå tillbaka till den här bilden, det är Vänsterpartiet. För om man tittar vad de fick 2019 så samlade de då 6,8% av väljarnas stöd. Titta på den där siffran 6,8 när jag byter till den senaste mätningen. De är uppe på 10,9% av väljarnas stöd. Blir resultatet så här, ja, då får Vänsterpartiet 2 mandat i EU-parlamentet. De är naturligtvis glada över detta. Sen har vi de andra partierna. Sverigedemokraterna och Moderaterna slåss fortfarande om att vem som blir andra största parti bland de svenska i EU-parlamentet. Sverigedemokraterna ligger högre än Moderaterna här, men även där inom felmarginalen. Sen är en sak till som jag tycker är intressant jämfört med en tidigare mätning vi hade. Det rör Socialdemokraterna och Miljöpartiet. För i den här mätningen då får Miljöpartiet 3 mandat. De samlar 12,5% av väljarnas stöd. Och står sig detta, ja, då kommer Isabella Lövin också in för Miljöpartiet. Vi ska säga det att Miljöpartiet fick 2 i det förra EU-valet. Men sen så lämnade Storbritannien EU. Och då fick Sverige ett extra mandat som gick till Miljöpartiet. Håller det här sig så ser det ut som att Miljöpartiet får behålla det där extra mandatet helt enkelt. Och de tar det mandatet, om man jämför med en mätning för en månad sedan, från Socialdemokraterna som då hade 6 i Verian-mätningen, som nu hamnar på 5 mandat. Så det finns lite vinnare och lite förlorare. Fouad Youssefi drog det där i fredags. Alltså det är de senaste opinionsundersökningarna som SVT har tagit fram med hjälp av Verian, heter ju opinionsinstitutet. Ja, Ulf, vad säger om de där siffrorna? Det ser ut som att de här 3 som du var inne på tar sig in. Det är högst osäkert. Det är ju siffror som är på... Det är ju sådana säkerhetsmarginaler där, så att både Centerpartiet och Liberalerna i den här undersökningen kan inte säkert sägas ligga över spärren. Däremot Kristdemokraterna i viss mån. Men i och med att väljarna är så rörliga i slutskedet av just Europaparlamentsval, så skulle jag vara lite orolig om jag var kristdemokrat och bara litade på att det där kommer gälla. Dessutom så kan det ju finnas en stödröstfunktion av det här läget, och att då vissa väljare tror att Kristdemokraterna är safe, och så tappar de kanske stödröster som de skulle ha fått annars. Och så det kan ju hända, allt kan ju hända där. Sen tycker jag också det är intressant att bara notera att vi har ju en grön vänstervåg i det här. Snarare än en ytterhögervåg. Alltså det vi ser i Europa är inte det vi ser i Sverige. Och då skulle, förutom då kanske att den liberala mitten minskar då, Sverigedemokraterna tar något så att säga, men Vänsterpartiet går ju väldigt bra, och Miljöpartiet går ju också bra kan man ju säga, Socialdemokraterna. Så vad man skulle kunna hävda då kanske någon slags eftervals, om det här skulle stå sig, skulle vara att man lyckades inom vänstern så att säga mobilisera väljare i Sverige till ett högt valdeltagande som gjorde att vi i Sverige stod emot den här ytterhögervågen i Europa. Så att det skiljer sig där. Ja, men vi går till Europa då, Rolf. Vad skulle du säga där? Där var du inne lite på att man har pratat mycket inför det här valet att de partierna långt till höger skulle gå fram. Hur ser det ut i opinionen? Jo, men i Frankrike så verkar ju Nationell Samling gå fram och kunna bli det största partiet. Men också Socialistpartiet har gått fram där på ett oväntat sätt den sista tiden. Nederländerna, som jag sa, där var inte framgången för högernationalisterna så stark enligt de vallokalsundersökningar som har kommit efter valet där i torsdags. Och förlåt Rolf, vi ska bara säga det att nu ser vi ju grafik på Europaparlamentets olika grupper här. Ja, just det. Och då är det ju så att ECR och ID som ligger där långt till höger, det är de vi kallar ytterhögen. ECR är den konservativa gruppen där Sverigedemokraterna sitter. Och det är de man har trott ska växa. Och det är frågan, det blir det som är det spännande. Kommer de att göra det? Italiens bröder tillhör dem, det som kallat ID här då, identitet och demokrati. Och så här stora är inte grupperna idag, utan det här visar bara antalet grupper. Ja, ja. Nej, ingen prognos. Eller, ja, nej, just det där är bara grupperna. Ja, ungefär. Ja. Men
kommer de på ytterhögerkanten där att växa ytterligare så starkt som en del tidigare opinionsmätningar har tytt? Det är ju frågan idag, och det är väl det som är det spännande. Det är väljarna som avgör idag, inte opinionsmätningar och kommentatorer som sitter i tv. Mm. Vad kan det innebära då för EU som stort och riktningen om partierna långt till höger vinner mark? Ja, det är ju det som diskuterades i slutdebatten här då. Det som heter EPP här då är den partigrupp där svenska moderater och kristdemokrater sitter. Och det har varit den största gruppen, den dominerande gruppen. Men de har behövt samarbeta, ofta har de samarbetat med socialdemokrater och liberaler. Om nu liberaler och kanske också gröna krymper i Europaparlamentet, då är frågan, kommer de att samarbeta? Och titta här, de som... stödet till Ukraina, inte när det gäller sanktioner mot Putin och Ryssland, men kommer de att samarbeta lite mer när det gäller klimat- och flyktingpolitik med de partierna, ja, då kommer det påverka sakinnehållet. Mm, vad säger du om det? Det där har ju varit en diskussion i Sverige liksom på hemmaplan under hela valrörelsen. Hur är det med Liberalerna? Vill de samarbeta? De vill inte samarbeta med de här partierna i EU-parlamentet och väldigt långt till höger, men samtidigt har man då ett samarbete hemma i Sverige med Sverigedemokraterna. Vi känner ju igen det här från den interna debatten i vårt land om man ska samarbeta med och i vilken utsträckning och så vidare. Och alltså bilden, Karin Karlsbro är ju lite speciellt till exempel Liberalen. Hon har ju alltid varit väldigt negativt inställd till att samarbeta med Sverigedemokraterna i Sverige. Och, men det är klart att hon tillhör ju en grupp i parlamentet, så hon har ju förhållit sig till vad man bestämmer sig för där. Så att det kan ju vara lite annorlunda än... medan Sverigedemokraterna vill ju ha någon slags tid och samarbete med EU, på EU-parlamentsnivå, så att säga. Det är ju deras så att säga, take på det här. Medan Thomas Tobé för Moderaterna hela tiden säger att vi kan samarbeta med alla om allting i princip. Men de har ju samtidigt så har han ju markerat mot att vi kan inte samarbeta med de här alltså ryssvänliga partier som kallas ryssvänliga. Sen finns det ju ryssvänliga partier på vänsterflanken också, det ska man också komma ihåg. Ja, det gör det, även om Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiets toppkandidat har markerat tydligt att han kommer rösta och bedriva en kampanj för att den gruppen också rör sig mer mot ett tydligt Ukraina-stöd. Mm. Men som i Tyskland finns ju ett vänsterparti som har brutit sig ur det traditionella, och de kör med att stoppa vapenleveranser till Ukraina, stoppa handelssanktionerna och samarbeta med Ryssland, börja förhandla om någon sorts fred med Putin. Så det finns där på vänstersidan och också i andra länder. Mm. Många frågor har varit stora under den här valrörelsen, inte minst migration. Vi ska till Malmö nu och vår reporter Nathalie Medic. Ja, Nathalie, hur stor har frågan om just migration varit i Sveriges tredje största stad, skulle du säga? Den frågan är ganska svår att svara på. Vi vet ju att migrationsfrågan är en viktig valfråga, men också klimat och arbetsvillkor och sådär på villkoren på arbetsmarknaden. Och här där vi befinner oss just nu, som är Komvuxskolan här på Värnhem, det är en plats där det bor väldigt många studenter, väldigt många unga. Och de vi har pratat med hittills har framförallt pekat ut klimatfrågan som den viktiga frågan. Och vi vet ju i Malmö så har ju Socialdemokraterna fått flest andel röster både i EU-valet, förra valet och till riksdagsvalet. Hur är stämningen annars i stan idag, skulle du säga? Förlåt Nathalie, hur är stämningen idag i stan? Vet folk om att det är EU-val? Jo, men det är ju blandat. Det är ett val som inte drar allra flest, och det vet vi sedan tidigare. Det är ganska lugnt här, blåsigt men lugnt. Men jag skulle nog ändå vilja säga att det finns en medvetenhet om att det är EU-val. Och vi har sett en del, det är inte som ett riksdagsval, det strömmar inte folk, men det har kommit ganska många ändå och fått lägga sin röst här idag. Och du Nathalie, du har ju en väljare med dig, eller hur? Ja. Ja, för jag tänkte då skulle vi faktiskt kunna ställa frågan om vilken fråga som är det viktigaste. Vi har Tony med oss som ska lägga sin röst här nu alldeles snart. Vad har varit avgörande för dig? För mig är situationen i världen och vilket parti som vågar stå upp för mänskliga rättigheter, ska jag säga.
inte. Har det varit svårt att bestämma dig vilket parti då? Inte alls, inte alls. Därför att jag känner att det är... Jag känner att det är bara ett parti faktiskt som har vågat stå upp för en minoritet i världen som utsätts för någonting fruktansvärt just nu. Och där känner jag att om vi bara är överens om att inget är viktigare än ett människoliv så kan vi lösa alla de andra små detaljerna på vägen. Så att, och då har jag hittat det partiet som jag känner är de enda som har vågat stå upp för det som jag tycker är viktigt, det här valet. Har det varit självklart för dig att rösta till EU-valet? Det är ju inte det mest populära valet. Inte tidigare faktiskt. Utan det är faktiskt situationen i världen och de människoliv som går till spill just nu som gör att jag känner att jag kan inte rösta. Utan varje röst för att... för rättvisa i världen och för att små barn och föräldrar och syskon inte ska sprängas i små bitar räknas. Och då kan jag inte sitta på soffan. Där hade vi en val, eller någon som ska precis gå in och rösta här. Tack så mycket, Nathalie Medic i Malmö alltså. Och från Malmö rör vi oss norrut till Luleå. Och vår reporter Viktor Lundmark. Ja, Viktor, du bevakar valet i Luleå idag alltså. Hur har dagen varit där? Ja, alltså vi har varit ute under förmiddagen och besökt lite olika vallokaler. Och det har varit väldigt, väldigt lugnt under morgonen och förmiddagen. Med ytterst få väljare, fler valarbetare än väljare skulle jag nästan säga. Men nu här efter lunch så har det börjat liksom komma en stridström av väljare i alla fall. Så att, det börjar väl ta sig. Att säga. Och vilka frågor är viktiga i den regionen du bevakar då? Vad har man pratat om inför EU-valet? Ja, bland annat gruvor är ju en stor fråga i Norrbotten och norra Sverige i allmänhet. EU vill ju göra sig fri från beroendet av kritiska mineraler från Kina och Ryssland. Och då är liksom Norrbotten ett län av stora fyndigheter när det gäller de här mineralerna. Så att, men nya gruvor krockar ju ofta med andra intressen som till exempel rennäringen. Så att det är liksom en het potatis. Jag tror nog att många som går till vallokalerna kanske har den här frågan med sig i bakhuvudet när de lägger sin röst. Tack så mycket, Viktor Lundmark. Vi ska lyssna på några som du har pratat med under dagen också, så lämnar vi dig där i Luleå. Vi lyssnar på dem. Vi behöver ha ett öppet internet, tror jag, för att inte stänga samhället. Migration, det är natur, klimat, men också mycket teknik och egentligen personlig integritet. Inom EU så bygger man ju en organisation. Alltså den bara växer, den sväller. Och det är väl kanske det jag är lite emot. För att få en välfungerande demokrati så måste ju alla ställa upp och rösta. Det som vi förklarade för dottern i morse. Vi är här för att välja vilka som ska bestämma över oss. Nej, men det är ju en plikt man har, så att säga. Det är ju helt naturligt. Jag är inte helt klar på om det är viktigt, men för mig så är det kanske viktigare att få mitt parti som då tillhör ett minoritetsparti att få vara kvar och påverka. Märks det liksom att någon skillnad nu när det är EU-valen är riksdagsval? Det är betydligt lugnare och jag tror att vi har fler förtidsröster också, så att det är nog fler som har förtidsröstat. Lite röster från Luleå idag alltså. Vi hörde ju där att man tog upp den här frågan om gruvor och rennäring. Det är en liksom viktig fråga det där för EU med mineraler. Rolf, kan du berätta? Vi fick ju höra lite där av Viktor. Han berättade det är som lite. Vi hörde från Luleå att kommissionen som har suttit nu under 5 år under ledning av Ursula von der Leyen, kristdemokrat från Tyskland som ställer upp för omval och vill fortsätta som ordförande för EU-kommissionen. De har slagit fast att EU bör skaffa fler gruvor och göra sig mer oberoende av mineraler från Kina, från Ryssland, från andra länder. Och man anslår forskningspengar, investeringspengar finns där. Och så på det sättet finns det ju tryck från övriga EU på länder att sätta igång gruvbrytning. Men sen besluten är ju fortfarande nationella om det ska göras eller inte. Vad säger du om det, Ulf? Det finns ju många intressenter här.
Ja, verkligen. Det här är ju en sån här fråga som jag tror nästan inget parti vill prata om egentligen. För att du har ju den här så att säga, motsättningen mellan gruvor för den globala miljön som så att säga, drabbar den lokala miljön. Och kanske är det så att ett parti som Miljöpartiet, för det partiet är kanske den mest knepiga frågan. Ska man skydda rennäringen eller ska man låta gruvan komma så att säga? Och då har ju till exempel Alice Bah Kuhnke i sin utfrågning så markerade hon att mänskliga rättigheter, om det ska ställas på sin spets så att säga, stå över då frågan om alltså en gruva. Vilket indirekt skulle innebära att man får upp mindre metaller som behövs för att producera batterier och så vidare. Sen finns det ju då de här partierna som kanske är mer positiva till gruvor som Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna framförallt. Men där deras lokala representanter, till exempel kring Storsjön, är ganska skeptiska till att ha en gruva där vid Storsjön. Lokalt finns det ett visst motstånd, ja, även bland de partierna som faktiskt är för den här gruvbrytningen. Så är det. Men EU då, om vi kommer in på det, Rolf, liksom varför är den här en stor fråga för dem? Det har du berättat, men vad kan de så att säga göra? Kan de satsa pengar från EUs långtidsbudget på mineralbrytning? Är det därför det här också? Vi har ju sett att EUs ordförande för kommissionen, Ursula von der Leyen, har ju varit uppe i Kiruna bland annat och tittat på de här fyndigheterna. Ja, nej, men hon utnämnde ju sin gångna mandatperiod till att EU skulle bli mer geopolitiskt, och det fattade väl ingen riktigt. Men det handlar om det här att viktiga råvaror, produktion av batterier, halvledare, elbilar, att det ska ske i Europa. Och då finns det pengar för forskning, för utveckling, för prospektering, och också Europeiska investeringsbanken kan gå in med väldigt mycket pengar i lån till företag som vill öppna en gruva. Så på det sättet finns det tryck. Men som jag sa tidigare, besluten på om en gruva verkligen ska få komma igång, det ligger ju fortfarande nationellt. Mm. Och nu är det en kamp mellan USA, EU, Kina om liksom marknadsandelar vad det gäller den här gröna industrin, eller hur? Ja, det är ju väldigt starkt, och det är ju flera som säger att man den här kommande perioden ska använda EUs budget ännu mer för att subventionera just statsstöd blir det ju då, EUs statliga stöd, eller öppna för att enskilda länder får ge mer statsstöd till sånt här. Tidigare har ju EU varit försökt begränsa statliga stöd till företag, men att man här ska göra mer undantag för att just få igång produktion av viktiga mineraler i gruvor, få igång annan produktion, halvledare och batterier med mera i den gröna omställningen. Så det är ju en jättefråga när det då kolliderar med lokala miljöintressen. Vi pratade även om migrationen lite när vi var i Malmö här. Vad skulle du säga, Ulf, hur viktig är den frågan för de svenska väljarna? Det är väl en stor fråga, framförallt för de som jag tror då sympatiserar med höger. Sidan i svensk politik. För Sverigedemokraterna är en jätteviktig fråga som mobiliserar deras väljare och så vidare. Medan den kanske är mindre viktig på vänstersidan, men där man ändå lyfter någon slags humanitet i migrationspolitiken måste finnas kvar och så vidare. Där, det är deras take där så att säga. Och Kristdemokraterna har ett val, de har gått till val på att förändra den här migrationsöverenskommelsen. Exakt. Som man har kommit överens om i EU. Ja. Och det är ju också, nu finns ju den här migrationspakten, så att säga, migrationsöverenskommelsen, men man räknar väl med att implementeringen kommer leda till att det kommer att återuppstå nya diskussioner om hur ska det här funka i praktiken. Vissa länder ska så att säga kunna köpa sig fria från den här processen. Vilka länder ska då ta emot, och det kan säkert uppstå massa problem på vägen, och då är det så att säga inrikespolitiskt motiverat och strategiskt smart då kanske att lyfta att man egentligen tror att det här kommer inte funka. Vi måste göra mer. Kristdemokraterna vill då till exempel ha asylmottagning i tredje land och liksom peka på Storbritannien till exempel som använder sig av Rwanda för asylmottagande och så vidare. Eller att skicka folk dit. Så att inrikespolitiskt är ju den här frågan högst levande. En grej alltså i detta, det är att nu så kommer det ju faktiskt
i princip mer har det kommit mer asylansökningar till Europa än under migrationskrisen. Som vi kallar, eller en del kallar då, för migrationskrisen 2015. Men skillnaden är ju att nu är de ju där nere så att säga. Så att så tillvida är den ju inte lika stor i Sverige som den var då. Men det kommer lika många nu. Mm. Kanske mer, jag vet inte. Om man ser till Europa eller EU som helhet så kommer det helt klart mer. Ja. Det är Italien, Grekland som märker av det. Migrationsöverenskommelsen har tagit 9 år att komma överens om. Och det får väl se hur den fungerar då i praktiken. Vi kommer säkert tillbaka till det. Nu ska vi till Norrköping. Många svenskar går till vallokalerna idag. Edina Forić i Östergötland. Ja, var exakt håller du hus? Ja, jag befinner mig här i förvaltningshuset, Rosen i centrala Norrköping. Och som du sa, det är, nu ser man på att det är mer och mer som kommer in här och vill rösta. Vi har också varit på flera ställen här på förmiddagen i Norrköping. Vi var i stadsbiblioteket och där träffade vi på väldigt många unga röstare som vill rösta och göra sin röst hörd. Vi träffade flera studenter som har varit ute hela natten, men för dem var det viktigt ändå att vakna tidigt och få göra sin helt enkel röst hörd. Så nej, men som ni ser bakom, man ser ändå att det är många som tar verkligen chansen och verkligen vill rösta. Och nu har jag med mig Felix Knutsson som är valsamordnare här i centrala, ja, här i Norrköping. Hur har det sett ut med engagemanget här idag? Jo, nej, men det har sett bra ut. Stämningen är på topp. Vi har varit igång här sedan 5 i morse med förberedelserna som egentligen startade för ett år sedan. Och nu står vi här i en av våra 86 vallokaler och väljarna strömmar in för tillfället, så att det är superroligt att se verkligen. Jag tänker bara förtidsröster. Hur har det sett där med just engagemanget? Jo, det har sett bra ut. Vi har samlat in drygt 20 000 förtidsröster här i Norrköpings kommun. Så att, det är väl ungefär i paritet med hur det såg ut 2019. Det är jätteroligt att se. Ja, vi har ju mött väldigt många unga som verkar vill rösta och så. Har ni också märkt av det? Ja, personligen så har jag inte varit ute och pratat så mycket med väljare. Men av det jag har sett så tycker jag absolut att det verkar som att intresset är högt bland de förstagångsväljarna. Och hur känner du här när du ser ändå att folk kommer in hela tiden? Nej, men det är jätteroligt att se. Som sagt, jag har ju jobbat i ett år med förberedelserna här i kommunen för att möjliggöra det här. Så att, det värmer hjärtat så att säga och se att allt fungerar som det ska och att alla får möjligheten att rösta. Ja, är det mycket arbete kring så här val? Självklart är det det. Som sagt, vi har 86 vallokaler som ska säkras upp, ungefär 15 förtidsröstningslokaler och sen har vi såklart vår röstmottagarorganisation. Totalt så involverar vi ungefär 700 Norrköpingsbor i det här så att, och då alla ska utbildas och, så att de kan arbeta i en vallokal enligt de lagar och regler som finns. Tack så jättemycket Felix Knutsson som är valsamordnare här i Norrköping. Tack själv. Och vi tackar Edina Forić för att du var med oss. Och vi ska från Norrköping uppåt i landet nu till Gävle och Magnus Esser Bengtsson som finns med oss. Ja, hur är läget hos dig, Magnus? Ja, man får väl säga att det är hyfsat lugnt här på Vasaskolan i Gävle där jag befinner mig. Det ramlar in någon enstaka person då och då. Och just nu faktiskt så var den största spurten som har skett när vi har varit på plats här i vallokalen. Ja, berätta lite. Hur har dagen varit? Ja, jag tänkte så här att jag har med mig Boel Solin här som är ordförande för det här valdistriktet. Och vi kan höra med henne hur dagen har varit. Hej, Boel. Hej. Hur har dagen varit? Dagen har varit lugn. Det har inte alls varit många besökare idag. Mellan tummen och pekfingret, hur många har ungefär varit här? Ett 70-tal ungefär. Och hur många är röstberättigade i just det här distriktet ungefär? 1315 personer. Och 70 av 1000, men då har folk förtidsröstat också kanske? Ja, det har de. Det är cirka 300 personer som har förtidsröstat. Och har det varit några kommentarer från folk som har varit här eller som har röstat? Nej, det har det inte varit. Det är vissa som har gått fel bara eftersom vi har en lokal som ligger bredvid. Men annars har det varit lugnt. Men de hittar tillbaka? De hittar tillbaka, Ja, men toppen. Tack så mycket, Boel. Tack snälla. Boel, förlåt. Tack.
Ja, vi var själv utanför här och pratade med två personer åtminstone som vi fick tag på. En äldre dam, hon tyckte att allt var ungefär detsamma, men hon tyckte ändå att hon skulle göra sin röst hörd. Den andra personen vi fick tag på, det var en ung kvinna, hon hade bestämt sig här i vallokalen, men hon hade ändå bestämt sig till slut. Så ser det ut här i Gävle. Tack för den rapporten, Magnus Esser Bengtsson från Gävle. Alltså, ja, vi återgår här till studion då. Valdeltagandet verkar se olika ut i de olika vallokalerna runt om i Sverige där vi har varit hittills i alla fall. Ulf, vad kan man säga om valdeltagandet mellan, om man jämför riksdagsvalet och EU-valet? Drygt 55% röstade i EU-valet 2019. Mm. Går du säga någonting om valdeltagandet idag och i år? Ja, alltså vis av den historiska erfarenheten så talar det mycket för att valdeltagandet kommer att öka om man utgår från förtidsröstandet som har varit väldigt högt och slagit rekord. Första veckan så var det ju plus 38%, nästan 40%. Och igår så hade vi redan passerat med preliminära siffror förtidsröstandet från förra valet. Och vi har sett ett samband tidigare som säger att hög andel förtidsröstning, högre valdeltagande. Men det kan ju vara så, som vi har varit inne på tidigare, att 9 juni är liksom inte den bästa dagen jämfört med tidigare. Det har varit tidigare. Folk kanske har haft skolavslutning och rest iväg och så vidare. Passa på att poströsta tidigare, förtidsrösta. Men det är mycket tyder på att det blir ett högre valdeltagande. Det är din spaning i alla fall att valdeltagandet kommer att gå upp den här gången. Ja, och det är ju en spaning ytterligare kring det här är då att om det är väldigt många som har förtidsröstat relativt sett, så de här opinionsrörelserna vi ser på slutet, de betyder ju mindre relativt tidigare då, så att säga. Ja, just det, för då har folk redan röstat. Ja, och sen finns det ju vissa partier som man kanske förlorar på ett högt valdeltagande och vissa som vinner. Ett parti som kanske kan förlora på det, som kanske skulle kunna vara lite nervös över det här, är Liberalerna. För att tidigare har det varit så att i EU-parlamentsval så är det många, så att säga, det är högre andel välutbildade som röstar i EU-parlamentsval, och där har Liberalerna ett starkare stöd. Lyckas vänstern mobilisera nu så att valdeltagandet blir högre, då kan ju det drabba Liberalerna, till exempel. Just det. Så det finns mycket där. Och hur ser det ut i Europa? Då vet vi någonting om valdeltagandet där. Det kan vara lägre än vad det brukar vara i Sverige, eller hur? Ja, vi i Sverige ligger över. Vi är liksom bättre på att rösta i EU-val än EU-snittet. 55% var det förra gången, 51% är Europasnittet. Man kan ju säga att det är ju generellt då lägre än i de nationella parlamentsvalen. Några länder har röstplikt. Man måste gå och rösta, som Belgien, det drar upp det. Sen är det länder i Östeuropa, Tjeckien, Slovakien, Kroatien, som kommer ur de gamla kommunistdiktaturerna. Där är man inte på samma sätt van, om man säger så, att gå och rösta. Man ställer inte upp, och där ligger valdeltagandet på 25-30%, och det drar ju ner det i hela EU. Men ska vi återigen se på Nederländerna, som då röstade i torsdags redan, så där gick valdeltagandet uppåt med 5 procentenheter. De har låg på 42 och nu var det på 47. Så där möjligen är liksom det här att man målat upp bilden av ytterhögen mobiliserande då mer på vänstersidan, att få med överhuvudtaget att det blir mer polarisering kring Europa och EU-politiken kan ju vara bra för valdeltagandet. Jag tror att Sverigedemokrater brydde sig inte om EU-val tidigare. Nu har de, en del av dem, en anledning att gå och rösta. Så, och likadant kan jag tänka mig att det är i andra länder. Så frågan är om det går upp. Sen kan man ju säga att det låter lågt med 51-55%. Från EU-parlamentet vill man väldigt gärna jämföra med mellanårsval i USA. Då ligger valdeltagandet på 45-50% när man inte röstar om presidenten. Och likadant är det ju hos oss. När inte regeringsmakten står på spel, då är det inte lika mobiliserande att gå till val.
Och du var inne där, Ulf, på vilka partier som kan dra nytta av ett lite högre valdeltagande. Du sa om vänster nu har mobiliserat så kan ju de få högre då valresultat. Hur ser det ut på högersidan då, förutom Liberalerna som du var inne på? Finns det några partier där som kan dra nytta av ett högt valdeltagande? Ja, förtidsröstandet den första veckan, om vi tittar på det till exempel, där vet man att Sverigedemokrater har ett högt relativt sett högre valdeltagande, så att det kan gynna Sverigedemokraterna då, eller kan ha gjort det då. Det skulle då i sin tur missgynna, eller det skulle kunna vara ett tecken på att Sverigedemokraterna har plockat mycket röster i början av den här förtidsröstningsperioden. Moderater röstar på valdagen i högre grad än många andra till exempel. Och valdeltagande generellt sett anses väl då gynna Socialdemokraterna till exempel om det blir högre. Sen ska man också komma ihåg att det här, alltså ett EU-parlamentsval där folk går och väljer ju på de partier, de representanter som står för de frågor som man tycker är viktiga. Och välfärdsfrågor är ju Socialdemokraternas viktigaste fråga, och det är ju inte direkt välfärdsfrågor som står i fokus i det här valet. Moderaterna till exempel, de har ju ekonomin, där har de högt förtroende, och ekonomifrågor står inte heller riktigt i fokus i EU-parlamentsval. Så att, lite grann handlar det ju om att väljarna väljer utifrån de företrädare som man tycker har stort förtroende i förhållande till vad man tycker är intressant också. Mm. Vi ska vidare nu till olika platser i Sverige. Senast var vi i södra Norrland, i Gävle, och nu ska vi göra ett besök längre upp i samma landsdel. I Umeå har vi med vår reporter Tommy Forsgren. Ja, Tommy, du har jobbat ute sedan tidigt i morse om jag har förstått det rätt. Hur har det varit? Ja, det stämmer bra. Jag var ute vid en vallokal redan när de öppnade här klockan 8 i morse. Sen dess har jag hunnit vara förbi 5-6 olika vallokaler här i Umeå. Och det var väl kanske lite trögstartat sådär på morgonen, men från 9:30 ungefär så har det varit strida strömmar till samtliga vallokaler jag har besökt i alla fall. Och röstmottagarna på den här vallokalen på Norliaområdet i centrala Umeå, ja, men de delar den uppfattningen att ja, men det var lite trögstartat, men sen dess så har det rullat på. Mm. Det var lite trögstartat tyckte jag du sa där. Jag hade ett röst i örat här också från kontrollrummet, så jag hörde inte riktigt vad du sa där på slutet. Men Tommy, vet du vad? Vi ska lyssna på dem du har intervjuat här under dagen i Umeå. Tack för att du var med oss. Vi lämnar dig och lyssnar på rösterna från Umeå. Ja, men lite ceremoniellt skulle jag säga. Jag har förtidsröstat några gånger, men jag tycker ändå det är kul att göra på själva dagen. Har det varit svårt att bestämma sig? Nej, egentligen inte. Sen önskar jag att jag var ännu mer insatt än vad jag är just nu, tyvärr. Men, ja. Jag tycker det är lite tradition att gå om man kan på dagen. Jag tycker det är lite trevligt. Varför är det viktigt för dig att gå och rösta? Ja, det är egentligen viktigt i alla val. Det är ju vår ja, rättighet och plikt och vår möjlighet att påverka. Så att det försöker jag alltid göra. Varför har du väntat till självaste valdagen med att gå hit? Dels har vi varit sjuka, så att det är väl av den anledningen, och så att man inte hinner på vardagarna. Och har det varit svårt att bestämma sig? Nej, nu får du komma. Jag har gjort mina valkompasser, så jag ser vart jag landar. Mm. Några röster där från Umeå alltså. Vi börjar närma oss slutet på vår sändning, men först en liten titt på några hålltider under kvällen. SVT:s valvaka drar igång klockan 20:01 i SVT1. Och då kan vi passa på att säga att vi sänder även ett program som heter Inför valvakan, där vi tar oss bakom kulisserna i Studio 1 i TV-huset där valvakan spelas in. Och vi kommer även vara ute på partiernas valvakor. 19:05 börjar den sändningen i SVT2, även om man inte ser det just på den här skylten. Klockan 21, som ni ser, så kommer SVT:s vallokalsundersökning. Då får vi en fingervisning hur resultatet i Sverige blir. Och så framåt klockan 23 ikväll så kommer de första riktiga valresultaten trilla in runt om i Europa.
Ja, jag får tacka er för att ni har varit med här i sändningen, Rolf Fredriksson och Ulf Hambreus. Ja, Ulf, klockan 9 alltså som vi såg där, när vallokalerna stänger, då presenteras alltså SVTs vallokalsundersökning. Valen kallas ju den. Hur träffsäker brukar den där vara? Alltså den är generellt sett bättre än den sista opinionsundersökningen. Den är ganska träffsäker. Man har ett snitt på felmarginal på partierna på mellan 0,5 och 1 procentenhet. Men om det blir väldigt jämnt och om till exempel Liberalerna ligger på 4,7 enligt den här, då vet man ingenting. Så att, alltså det ska man verkligen ha med sig, att om det är ett jämnt valresultat som den här valen tyder på, då ska vi inte sitta och liksom tro att det är någon slags resultat. Till exempel från historien, när Feministiskt initiativ försökte komma in andra gången i EU-parlamentet, då fick de 4% i valen, men de fick 3,1, så de åkte ur. Alltså, så att, och sen så har man plockat fel vinnare totalt sett, men när det är väldigt jämnt, då är ingenting klart. Mm. Men det är i alla fall. Sen är ju valens, så att säga, funktion är ju också sen att man, den är ju väldigt djup. Där kan man studera väljarströmmar och så vidare. Så att den har ju mycket bredare funktion sen, som leder till massa eftervalsanalyser om hur väljarna har rört sig. Det finns massa information att hämta. Exakt. Så att det är ju, det här inte är ju bara hur folk har sagt att de har röstat. Exakt. Och Rolf, då klockan 23 som vi var inne på, då trillar de här riktiga officiella resultaten in i hela Europa. När vet vi hur allt slutar? Är det vid 23 eller tar det längre tid? Nej, det är först, eftersom det är osäkerhet och det måste komma de officiella resultaten, så tar det nog ett par dagar innan man vet om exakta mandatfördelningen. Och sen börjar de nyvalda träffas, och då ska de definitivt etablera sina partigrupper, och där på ytterhögerkanten vet vi inte riktigt vad det blir för partier. Och sen i mitten på juli ska de välja EU-kommissionens ordförande, och då får vi se då lite hur lutar sig kristdemokrater, moderater lite mer åt höger, eller fortsätter de att samarbeta med socialdemokrater och liberaler. Så i EU-politik är det ständigt något nytt som händer. Ständigt något nytt som händer i EU-politiken. Det låter väl ändå härligt. Rolf Fredriksson, Ulf Hambreus, tack igen för att ni var här. Och med det tackar vi också för att ni har tittat på oss. Jag hoppas att vi ses då fler gånger under den här kvällen. På återseende.